Gud vad skönt. Nu är det väl ändå dags för en stretch. Gör så här. Sträck på armarna och vaja från sida till sida. Och sen se uppåt och sträck så långt du kan. Och sen gör hoppsa hopp. Och sen wobbla runt med armarna på det här viset. Och därefter knäpp händerna och gör en sån här segergest. Sådär, nu ska vi göra allt en gång till. Ska förklara vad vi gjorde. Okej, börja med att sträcka på armarna och vaja från sida till sida. Alltså blåstången som vajar i vågorna. De gör vågen. Och sen blir det mörkt. Och oj, kolla, fullmåne idag, tänker blåstången. Och då blir det party och kärleksfest för blåstångstjejer och blåstångskillar. Och det som händer då är att miljarder ägg och spermier flyter ut i vattenmassan. Och en del finner varandra och bildar zygoter, embryon, som kan fästa på en klippa och skapa nya tångplantor. Så det här handlar alltså om blåstången, tångskogarna. De är superviktiga barnkammare, bland annat i Östersjön. Blåstången, den har ju ett kärleksliv som liknar vårt lite grann faktiskt. Brunalger, de har ju funnits i över en miljard år. Alltså långt, långt före oss. Var det kanske de som kom på det här med kärlek?